Nyår är här och detta är jättebra att nyåret snart börja. Nyår är här och vi kommer vara i vårt nyår ett helt år till. Så vi var här är det nyåret här och vi blir nyår. För alltså detta fina nyår, här är nyåret nu och detta är nyår. Nyår är här, för våra mörka länder, nyår är här. Och det kommer till oss nu, nyår här. Ska tina upp denna jord igen, detta fina nyåret, ja. Nyår här, och vi ska ju faktiskt presentera ett nytt år och nyår här. Var lite bra att det inte var dig, det med detta nyår. För det är faktiskt jättelänge sen, det var 2002. Da-da-da-da-da. 2002 var faktiskt länge sen. Det tror man inte att det kunde vara. Nyår här. Vad är nu detta för något år? Vi har kommit till redan idag. Snart är det faktiskt nyår och vi väntar på detta nyår. Vad ska man göra nu? För det är ju snart nyår. Man funderar på om det verkligen kan vara över 20 år. Det var 2000. Man tror ju det inte att det kan vara så. Herre med detta nyår.